Jag ska be att få hälsa välkomna hit till Nasdaq för dagen i digitalt format. Och här idag så ska vi diskutera MAR, den nya marknadsmissbruksförordningen som träder i kraft den 3 juli. MAR innehåller ju huvudsakligen regler kring otillåtna förfaranden, det vill säga marknadsmissbruk, men också regler på ett antal andra mycket viktiga områden. Däribland de grundläggande reglerna kring emittenters skyldighet att offentliggöra insiderinformation. Och det är det specifikt vi ska prata om här idag. MAR är till att börja med en förordning, vilket innebär att den blir direkt tillämplig i medlemsstaterna. En förordning, till skillnad från ett direktiv, kräver ingen nationell implementering, utan den gäller så som den är skriven. Det gör det naturligtvis än viktigare att vara bekant med förordningen och att kunna förhålla sig till den. Det här innebär en ny situation för våra emittenter, att det är just en EU-förordning som blir det regelverk som man ytterst har att förhålla sig till när det gäller ansvar för informationsgivning. Vi har förstått att det finns frågor och funderingar bland våra emittenter kring vad det här innebär för dem i praktiken. Ställer det här nya regelverket några ytterligare krav på dem, eller finns det förväntningar om att man agerar annorlunda i sin informationsgivning? Det här är förstås centrala frågor för oss på börsen. Och det är ytterst viktigt för oss att våra noterade företag känner en trygghet i vilka regler som gäller och hur man ska tillämpa dem. Kan vi hjälpa till att sprida ljus på de här frågorna så vill vi naturligtvis göra det. Vi har därför bjudit in en panel av experter här idag som förhoppningsvis ska hjälpa oss med just detta. Och jag är jätteglad att kunna välkomna Erik Sjöman från Vinge, Björn Kristiansson från Snellman och Patrik Marcelius från Mannheimer Swartling. De är alla advokater och partner på respektive byrå, men de är också flitiga företrädare för branschen som helhet i olika situationer när regler både utformas och tillämpas. Och jag vill påstå att vi här har samlat en gedigen kärntrupp expertis på detta område. Jag själv heter Joakim Strid och jag är chef för marknadsövervakningen för Nasdaqs nordiska börser. Jag ska nu be att få lämna över ordet till Karin Ydén som är chef för bolagsövervakningen här i Stockholm, som kommer att ställa frågorna och leda oss igenom den här övningen. Så varsågod, Karin. Tack så mycket. Patrik, med fokus på informationsgivning då, vad är det för förändringar som sker nu? Jag tror att man kan på en övergripande nivå sammanfatta det i tre punkter om man ska försöka beskriva effekterna. Och det första är att vi får ett utvidgat tillämpningsområde. Förordningen kommer att omfatta MTF-noterade bolag, vilket inte har varit fallet tidigare. Det är en ganska stor förändring. Den andra effekten är att det blir ökad administrations- och dokumentationskrav. Men vi tror inte att det blir säkert många fler offentliggöranden eller pressmeddelanden av detta. Informationsskyldighet föreligger ju enligt börsens regler. Så hur påverkar MAR emittentregelverket? Vi har gjort en relativt omfattande översyn av emittentregelverket. Men det är mest en fråga om att se över strukturen och att i praktiken referera till just vad som framgår av MAR när det gäller definitionen av den information som emittenter ska offentliggöra och de tidpunkter vid vilka offentliggöranden ska ske. Så att vi har försökt att åstadkomma en situation där vi inte lägger på några ytterligare krav utöver vad som följer av MAR, och förändringarna i praktiken tror vi inte blir särskilt stora. Jag ska också nämna i det sammanhanget att översynen gäller även First North-regelverket. Och även om innebörden av de här reglerna har varit i princip de samma tidigare för huvudmarknaden och First North, så blir också texterna idag identiska, vilket vi ser som en fördel. Reglerna finns redan publicerade på vår hemsida. De börjar gälla från 3 juli men går att läsa på vår hemsida. I Sverige har vi tidigare refererat till kurspåverkande information i lagar och regler. Och informationsskyldighet enligt MAR gäller insiderinformation. Vad är det för skillnad? Nej, nu är så. Den skillnad som eventuellt har varit, den försvann för några år sedan. Det som händer nu 3 juli är att vi mönstrar ut begreppet kurspåverkande information helt och hållet. Det finns inte kvar, utan vi kommer kalla allting för insiderinformation. I grund och botten innebär det då som sagt inte någon förändring. Den förändring som var för ett antal år sedan, när vi egentligen gjorde ändringen, när vi liksom harmoniserade de här två begreppen, den innebar redan då att en sån här diskussionspunkt som har varit då, det är frågan om väsentlighet beträffande hur väsentlig ska informationen vara, eller hur ska väsentlig ska den här kurspåverkan vara för att den ska påverka, för att det ska anses vara insiderinformation. Och då, all den här tidigare diskussionen vi har haft om procentsatser och hur stor kurspåverkan ska vara, den är ersatt egentligen av ett investertest. Att vi ska titta nu, vi gör en mer kvalitativ bedömning av den här informationen som vi nu har. Skulle en investerare handla på den, det är det som blir avgörande för någonting är insiderinformation.
information. Så det, kort och gott kan man säga, vi kommer ha samma, i grund och botten kommer bolagen att tillämpa reglerna på samma sätt, eller det praktiska resultatet kommer vara likadant. Vi, insiderinformation och det som tidigare var kurspåverkande information, det kommer att uppträda samtidigt. Det verkar finnas en uppfattning om att MAR innebär en skillnad i vilken information som emittenterna ska offentliggöra. Stämmer det, och var i så fall kommer den uppfattningen ifrån? Alltså jag tycker inte att det stämmer, därför att det vi har sett är en utveckling av begreppet insiderinformation i rättspraxis under flera år. Och lite sådär kort och slängigt kan man säga att man har sänkt kraven för vad som är insiderinformation i rättspraxis. Och vad vi ser nu är en kodifiering av den rättspraxisen i MAR. Vilken typ av information utgör då insiderinformation, Erik? All information som på något sätt rör ett börsbolag kan vara insiderinformation eller kurspåverkande information, vad man nu vill beteckna det som. Därför man avgör från fall till fall just av precis vad det är för information, vad situationen är och vad det är för bolag. Emittentregelverket, börsens regler, har ju i många år givit en del exempel och förslag på vad det här kan vara. De finns kvar i det reviderade regelverket och har fortfarande giltighet. Det är stora förvärv, stora försäljningar, tvister, myndighetsbeslut som är viktiga och så vidare, som kan vara insiderinformation men som i vissa fall också inte är det. Måste ett faktum eller skeende vara fullbordat för att det ska föreligga informationsskyldighet? Måste det finnas ett underskrivet avtal eller måste någonting vara färdigförhandlat och klart? Om vi nu tittar på definitionen av insiderinformation, nej, så är det inte. Utan där tittar vi på hur konkret den information man har det och hur sannolikt det är för att den här affären eller transaktionen, vad man nu gör, ska bli av. Så att fortfarande är det som styr, och det är ju samma som idag. Det är hur konkret och hur sannolikt det är det. Och då får man göra det blir en individuell bedömning i varje enskilt fall mot bakgrund av det enskilda bolagets förutsättningar och hur man har agerat tidigare och så. Här finns det ju tyvärr inte så vårdligt mycket vägledning att få. EU-domstolen har ägnat sig åt de här frågorna och talat i termer av att det här ska vara information som är, har realistic prospects att leda till slutmålet. Jag tror att det på svenska benämns faktiska utsikter eller något sånt där. Det är förmodligen ett ganska lågt ställt krav, men det är också en tydlig indikation på att det måste vara information av någon form av stadga och någon slags kaliber. Inte helt preliminära saker, hugskott, väldigt tidiga diskussioner, men någonstans längs vägen så når man punkten när man har nått den här erforderliga graden av stadga och konkretion, och då är det fråga om insiderinformation. Och det är som sagt var väldigt faktaspecifikt, men och det blir oftast väldigt mycket fokus på vad som är insiderinformation och inte vad som inte är insiderinformation. Och ska man försöka vara lite mer konkret så kan man nämna som ett exempel, som jag brukar nämna, anta bolaget som internt överväger att göra en omstrukturering eller någonting motsvarande. Så kanske man börjar med ett analysarbete där man utvärderar om det här skulle vara möjligt att göra och på vilka förutsättningar som finns och om det är kommersiellt rimligt att göra det. I ett sånt skede skulle jag typiskt att säga att det inte utgör insiderinformation, utan man måste komma lite längre. Man kan också, ja, det finns ju många just i affärer och transaktioner. Man har, om man är, många bolag sysslar mycket med transaktioner, man har en löpande ett antal transaktioner som rullar där man, som finns på liksom den långa listan över vad man kan göra. Det är inte insiderinformation, det krävs liksom att man passerar tröskeln för att det här, nu blir det här av. I ena fall kan det vara ett beslut av styrelsen som säger att vi agerar på det här sättet, i annat fall kan det vara en investeringskommitté, det kan vara en indikation från en motpart som säger att men nu, det här har vi pratat om länge men nu är det dags, nu tycker vi att det här verkar, stjärnorna står rätt. Det där blir liksom en bedömning i enskilda fallet, men den blir ganska naturlig i det fallet. Men det är en kvalitativ bedömning. Man får sätta sig liksom i skorna på någon sorts investerare som skulle säga, skulle jag handla på den här informationen idag? Är den tillräckligt konkret och sannolikt för att jag liksom skulle investera pengar för att tjäna pengar då i en insideraffär? Sen gör man inte det i slutändan, för man blir av med dem lite till. När man då sen publicerar insiderinformation, vad är det då för information som man måste gå ut med? Det kan ju vara vanskligt att i vissa fall ange vem kunden är eller kunna ange det ekonomiska värdet i vissa transaktionsupplägg. Vad gäller i de situationerna?
Och grundregeln är förstås att man måste lämna så fullödig information att den här typiska investeraren som vi refererade till kan fatta ett välgrundat investeringsbeslut. Och i många situationer så kräver det att både transaktionens storlek och vem motparten är redovisas. Men det är naturligtvis inte så i alla situationer. Det kan finnas andra sätt att beskriva en transaktion där egenskaperna hos den eller olika komponenter i de ekonomiska villkoren refereras till för att på ett tillräckligt tydligt sätt lämna information för att en investerare ska kunna fatta ett beslut om vad betyder det här egentligen för emittenten. Det jag skulle vilja säga och som vi har fått anledning att ta ställning till ett antal gånger är att man kan inte avtala bort sin informationsplikt till marknaden utan den har typiskt sett företräde framför olika sekretessklausuler så länge sådan inte följer enligt lag. Okej, då har vi resonerat kring vad som utgör insiderinformation och vad som ska offentliggöras. Vid vilken tidpunkt ska man då offentliggöra informationen? Så snart som möjligt i regeltexten. Innebär MAR någon förändring i det här avseendet? Kräver MAR att man går ut vid en tidigare tidpunkt än vad man gör idag? I princip kan man säga nej. I slutändan så är det ingen skillnad. Det kan finnas små detaljer såklart, men i grund och botten är det inte det. Information ska alltså offentliggöras så snart som möjligt. Men vad innebär det egentligen? Finns det någon tolerans mot att det tar en viss tid att administrera? Ja, det är därför det är nog skälet till att det heter så snart som möjligt att det inte står omedelbart eller exakt samma tidpunkt. För att såklart har man möjlighet till att fatta det beslut man behöver göra. Det är så att den relevanta befattningshavaren får besluta att nu ska vi gå ut, hinna sammanställa ett pressmeddelande och också förbereda så man får ut i de kanalerna man ska få ut i. Man måste också tänka på det beror lite på situationen också. Därför att om i ena fallet kan det hända någonting otroligt ingripande otroligt snabbt och då kanske man får gena för snabbt få ut informationen. I varje fall kanske man får kontakta börsen så man hinner stoppa handeln tills dess man hinner få ut informationen. I de fall där man redan vet att det kommer att hända någonting, vi håller på med en transaktion eller ett avtal och när vi väl liksom har kommit i hamn, då ska vi gå ut med det här. Då måste man förbereda sin informationsgivning såklart så att man snabbt kan gå ut med pressmeddelandet när man är färdig. Det kan man säga. Vi har ju en fråga där och det är ju frågan om när man ska gå ut under, vi kan lika gärna ta det nu på en gång tycker jag, när man ska gå ut, måste man gå ut, om det händer någonting på kvällen efter börsens stängning, måste man gå ut på en gång då eller går man ut, kan man vänta till att gå ut på morgonen efter före börsens öppnande? Och min uppfattning är att det där är ju rätt oklart under det nya regelverket. Det finns mycket som talar för att man skulle kunna få tillämpa den praxis som vi har idag och fortsätta tillämpa den. Men jag tror nog att vi måste vänta på lite mer guidance för vad ni säger. Ja. Jag håller med absolut. Det är ingen tvekan om att det vore av god och rent informationskvalitets- och informationsgivningsmässigt om vi kunde fortsätta på det sätt som har varit praxis under många år. Nämligen att det är fullt möjligt och tillåtet att vänta med sitt offentliggörande till innan handeln öppnar dagen därpå, även om beslutet eller händelsen inträffade på kvällen dessförinnan. Men vi behöver vänta på vad riktlinjer och annan guidance från framförallt europeiskt håll ger oss i det avseendet. Om något inträffar idag, kan man då planera för ett styrelsemöte dagen därpå för att granska pressmeddelandet som ska skickas ut? Alla börsbolag ska ju ha en färdig delegationsordning för vem som ska kunna fatta ett beslut om offentliggörande. Och det ska inte vara ett styrelsebeslut i grunden, det ska ju vara ett operativt beslut. Så det ska man ha någon IR-ansvarig eller vd eller hur man nu har organiserat sig. Så det, just på den grunden får man inte göra det. Det kan man inte vänta på. Å andra sidan kan man ju just planera offentliggörandet till en annan tidpunkt. Men då kommer vi osökt in på frågan om uppskjutet offentliggörande och när man har möjlighet att... För då handlar det ju om att vi har informationen, den är klar, men vi vill skjuta på den. Och det tar oss vidare in i nästa frågebatteri. Nu vet ju vi att företag inte alltid skickar ut information om till exempel pågående förhandlingar. Även om de förhandlingarna har fortskridit långt och det står i princip klart att affären kommer att slutföras. Det finns ju idag ett regelverk som möjliggör att offentliggörande skjuts upp. Kommer det finnas sådana möjligheter under MAR? Ja, den möjligheten finns kvar. Det är en skillnad i praktiken så tillvida att idag så sker de här övervägandena väldigt informellt. Det anses helt enkelt vara så att även om någonting har nått den punkten att det är insiderinformation, kurspåverkande information, så inträffar inte offentliggörandeskyldigheten förrän saken är klar, enkelt uttryckt.
Vill man komma dit hen efter den 3 juli så måste man tillämpa ett mer formaliserat förfarande, kort sagt. Men i grunden så kommer man att kunna åstadkomma precis samma sak. Kommer de reglerna förändras på något väsentligt sätt? Nej, det gör de egentligen inte i den meningen att det som kommer ut från våra svenska börsbolag, det tror jag i alla fall inte jag kommer att se väsentligt annorlunda ut vare sig till sitt innehåll eller tidpunkt på grund av detta. Men vad krävs då för att man ska kunna skjuta upp offentliggörandet av insiderinformation? Ja, enligt den nya regimen här så ska man pröva den här frågan mot tre förutsättningar. För det första så ska man kunna säkerställa att informationen förblir konfidentiell under den period fram till det att man offentliggör. Alltså det ska inte bli något läckage. Det är ganska självklart och gäller redan idag. För det andra så får man inte genom att vänta med offentliggörandet vilseleda marknaden. Och för det tredje måste man med hedning i behåll kunna säga att om vi skulle behöva offentliggöra bums det här som vi inte är riktigt färdiga med, då skulle vi skada bolagets legitima intressen. Så det är de tre förutsättningarna som man måste uppfylla. Och vad krävs då för att man ska kunna skjuta upp ett offentliggörande? Det finns utkast i vägledningen så länge. Men det mesta av det där kommer nog stå sig i slutändan. Så man kan nog utgå från att det som finns idag i utkastform även kommer finnas när det är klart, så att säga, när regelverket är klart. Det viktigaste exemplet som där nämns, det är ju pågående förhandlingar. Och om ett för tidigt offentliggörande skulle skada förhandlingsmönstret eller slutresultatet, då kan man skjuta upp offentliggörandet. Det kommer nog vara det praktiskt viktigaste legitima skälet för att skjuta upp offentliggörandet. Och det här är inte begränsat, menar jag, till någon viss typ av avtal. Det kan vara vad som helst. M&A-avtal, rörelserelaterade avtal eller vad det nu kan vara för något, licensavtal. Så det här kommer att vara det viktigaste legitima skälet, tror jag. Ett uppskjutande får alltså inte riskera att vilseleda marknaden. Vad betyder det? Det där är en jättebra fråga. Man kan lätt förledas att tro att man alltid skulle vilseleda allmänheten. Därför om man inte går ut med kurspåverkande information så går ju så här marknaden miste om det. Så är det inte, utan vad det där kravet tar sikte på, det är att man som bolag har lett marknaden i viss riktning genom sin informationsgivning. Och det man då ska skjuta upp direkt motsäger det man tidigare har sagt till marknaden. Nu är det viktigt att poängtera att det behöver inte alltid vara just konkret informationsgivning, utan det kan vara signaler man har skickat på annat sätt som bolag. Jag tror att det här kravet kommer ha störst betydelse för när vi kommer in på frågor om vinstvarningar och prognosjusteringar. För det blir mest relevant, det här rekvisitet. Och om man då skjuter upp ett offentliggörande, vad måste man rent praktiskt göra i det skedet? Ja, här kommer vi till en av de väsentliga nyheter som jag tror att Patrik nämnde inledningsvis. Nämligen att istället för ett väldigt informellt förfarande så blir förfarandet nu väldigt formellt, om man får uttrycka det så. Man ska tydligt dokumentera hur man har resonerat när man har kommit fram till att de här tre förutsättningarna är uppfyllda. Vem som var ansvarig för det beslutet och så vidare. Så att en tydlig dokumentation och en tydlig rutin. Och det där hänger nära samman med den rutin som börsbolag har redan idag när det gäller att öppna loggbok. Det är nämligen samma tidpunkt, alltså när det finns insiderinformation. Då måste man först fundera över vill vi vänta med att skjuta upp den, och anser vi att vi har fog för det, då ska vi öppna en loggbok. När man så småningom kommer till den tidpunkten att man offentliggör information som har skjutits upp, vad måste man tänka på då? Ja, där tillkommer en nyhet i förhållande till idag. När man släpper det pressmeddelande som man har skjutit upp offentliggörandet av, då ska man samtidigt notifiera Finansinspektionen om att det här är ett uppskjutet offentliggörande. Det är inte mer än så man behöver göra i utgångsläget, men Finansinspektionen kan återkomma till börsbolaget och be om ytterligare information. En redovisning av det här resonemanget som man har fört beträffande uppfyllelsen av de här tre förutsättningarna. Därför blir det väldigt tydligt att det är viktigt att dokumentera resonemanget redan när man för det, så att man kan uppfylla den här skyldigheten i ett senare skede. Joakim, finns det någon skyldighet att informera börsen om ett uppskjutet offentliggörande?
Det enkla svaret på den frågan är nej. Det finns ingen skyldighet vare sig vid den tidpunkt man beslutar att fördröja ett offentliggörande eller vid den tidpunkt man genomför ett offentliggörande som man då tidigare har fattat beslut om att skjuta upp. Så det enkla svaret på frågan är nej. Jag skulle vilja utveckla en aning emellertid, eftersom det finns en skyldighet att informera börsen inför offentliggörande av händelser av extraordinär betydelse. Det är inte detsamma som att man, som jag refererade till, skulle vara skyldig att informera om varje uppskjutande, utan det här handlar om händelser av större kaliber, till exempel förvärv och försäljningar eller genomgripande förändringar av verksamhet, finansiella svårigheter, situationer där börsen behöver den informationen för att kunna fatta beslut om huruvida man ska avbryta handel eller på annat sätt ingripa i handel för att kunna upprätthålla en sund och ordnad handel och prisbildning. Så den skyldigheten finns fortfarande enligt regelverket, men man är inte skyldig att informera börsen vid uppskjutande. Det måste ju förekomma att bolag under framtagandet av en finansiell rapport inser att resultatet kommer vara bättre eller sämre än förväntat. Vad gäller då? Ja, precis som vi sa tidigare, det som händer då är att antingen att rapporten blir bättre, att det blir enskilda informationsenheter som ingår i rapporten som signalerar att någonting har hänt. Och som då, den första prövningen man får göra är ju om den här nya informationen i sig är kurspåverkande, att rapporten är lite sämre eller bättre inom ramen för vad bolaget har kommunicerat. Det är ju ingenting som föranleder att man måste gå ut och liksom vinstvarna eller gå ut före rapporttillfället. Men om vi nu har nått upp till det kravet att den information vi har, det är kurspåverkande det här, mot bakgrund av vad bolaget har gått ut med innan. Ja, då har man ju två val. Antingen så får man uppskjuta offentliggörandet av den här informationen så att den offentliggörs tillsammans med rapporten, så som man hade tänkt, eller så får man gå ut med den på en gång. Och just den här hur man avgör, och det blir ju då, går man ut i förtid, då blir det en vinstvarning. Och hur man gör den bedömningen, ja då ramlar man tillbaks egentligen på bedömningen om vilseledande av marknaden. Det är det som blir det avgörande, hur man bedömer huruvida man måste vinstvarna på grund eller om man kan vänta. I grund och botten kan man säga att det borde vara ett legitimt skäl att även om du får, det här blir en liten resultatförändring, det kan påverka kursen, men det är liksom inte, det är inte något vilseledande, det är ändå i linje med hur man kan tänka sig att vad som skulle kunna hända i bolaget, ja då kan vi vänta, vi lever under ett uppskjutet offentliggörande och sen så offentliggör vi på rapporttidpunkten och då såklart informerar vi börsen och talar om att den här kan vara kurspåverkande när den kommer. Är det inte så? Är det så att den informationen gör att det blir ett vilseledande att uppskjuta offentliggörandet? Då blir det en vinstvarning. Och i grund och botten kan man säga att den prövning vi gör när vi testar det här, det är samma prövning som vi gör idag, huruvida vi ska vinstvarna eller inte när vi får information. Så att själva slutresultatet av de nya reglerna blir inte annorlunda, men det blir ett annat sätt hur man kommer in i dem. Så vi ska inte förvänta oss att MAR leder till fler vinstvarningar? Ja, i rent tekniskt så borde det inte vara så, men jag vet inte vad ni säger. Frågan är, tror jag, att om man bedömer att man faktiskt har möjlighet, rätt att skjuta upp offentliggörandet i en sån här situation som Björn hänvisar till, då tror jag att man ska försöka göra det för att så långt möjligt efterlikna hur marknadspraxis är idag. Därför att det är den bästa informationsgivningen igen. Marknaden förväntar sig att rapporten kommer på den schemalagda dagen och klockslaget och inte vid något annat tillfälle. Så det ska vara huvudregeln. Men man måste återigen se till att man följer den metodik för att komma till den slutsatsen som nu är. Jag håller med om det. Och det är väl egentligen bara fråga om en nyansskillnad i den metodiken. Den ser kanske lite annorlunda ut än vad den gör idag, men jag tror att resultatet kommer i de flesta fall vara detsamma. När man offentliggör insiderinformation, måste man då inkludera någon särskild information eller någon hänvisning i pressmeddelandet? Ja, det måste man redan idag. Idag finns det en hänvisning till lagen om värdepappersmarknaden och det måste man justera i sina pressmeddelandemallar, så att när man idag, eller snarare efter den 3 juli, släpper insiderinformation, då ska det vara en hänvisning till marknadsmissbruksförordningen istället, och ytterligare någon liten modifikation kanske erfordras i den där texten. Alla pressmeddelanden som offentliggörs ska tillhandahållas på bolagens hemsida. Vad gäller där? Ja, det är inte alldeles klart än, men vad vi tror är att det kommer finnas en liten bestämmelse som säger att det är inte okej för börsbolaget att blanda ren reklaminformation, marknadsföringsinformation med, man får uttrycka det så, riktiga pressmeddelanden.
Utan det ska vara för läsaren på hemsidan någorlunda enkelt att identifiera vad som är det ena och vad som är det andra. Hur man gör det är upp till bolagen själva så länge man åstadkommer det på ett ändamålsenligt sätt. Det kan vara fråga om att man tillhandahåller det ena under en flik och det andra under en annan flik. Det måste man inte göra. Man kan tänka sig att ha det under samma flik men med någon slags sorterings- eller filtreringsmöjlighet eller någon annan slags uppmarkering så att det blir tydligt för läsaren vad som är det ena och vad som är det andra. Okej, men om vi nu skulle ge oss på att sammanfatta det vi har pratat om så har jag uppfattat att MAR är en ny reglering. Men sett till innehållet så är det inte några större skillnader mot vad lagar och regler säger redan idag. Den nya regleringen ställer högre krav på dokumentation och administration. Det är i princip samma information som bolag ska offentliggöra enligt MAR som man gör idag och offentliggörandet ska ske så snart som möjligt. Och slutligen, det finns en möjlighet att skjuta upp offentliggörandet. Om det finns legitima skäl, om marknaden inte riskerar att vilseledas och att informationen hindras från att spridas vidare. Och helt avslutningsvis då, om ni skulle ge ett sista minutenråd till de som tittar på den här filmen inför ikraftträdandet av MAR. Finns det då någonting som ni skulle vilja skicka med? Är det någonting specifikt som man bör tänka på? Jag tror man kan tänka på tre saker. Man måste naturligtvis sätta då nya rutiner på plats som är anpassade till de här kraven. Man måste vara noga med att peka ut vem som är ansvarig för vad i de rutinerna. Som alltid när man sätter på plats nya rutiner så måste man naturligtvis medvetandegöra de som berörs av rutinerna. Och det sista man kan faktiskt tillåta oss att göra är ju att fundera igenom hur bolagets informationsgivning har sett ut historiskt. Alltså det här är mycket företags- och branschspecifikt. Och fundera igenom hur hade bolaget hanterat informationsgivningen enligt de nya reglerna. För att på det sättet förbereda sig lite grann. Ja, och alltså, syftet är ju med informationsgivningen, det har ju inte förändrats. Syftet är ju för börsbolagen, det måste man ju komma ihåg att syftet med reglerna är att ge marknaden information. När man är ett börsbolag, det är en central del i det att man ska hålla marknaden och alla aktieägare och även alla potentiella investerare uppdaterade om vad som händer i bolaget. Och det får man inte glömma bort när man förlorar sig i detaljerna. Vi ska hantera den nya administrationen men fortfarande är syftet att hålla marknaden uppdaterad och ge dem den information man ska ha för att man ska kunna fatta välgrundade investeringsbeslut avseende bolagets aktier. Jag vill knyta an till det och till det lugnande besked i någon mån som vi har snuddat vid flera gånger under den här sessionen, nämligen att när det gäller vad som ska komma ut från svenska börsbolag från den 3 juli jämfört med tidigare så ser vi inte, i alla fall inte jag, att det ska komma ut någonting väsentligt annorlunda, utan det är ungefär samma sorts informationsgivning vid samma tidpunkter och samma frekvens och med samma innehåll som tidigare. Man ska inte underskatta de nya rutiner och dokumentationskrav som gäller, och det finns också i marknadsmissbruksförordningen helt andra regler, insynsrapportering till Finansinspektionen och så vidare som innebär detaljerade nyheter som man måste bemästra. Men när det gäller själva outputen från börsbolagen så kan man vara lugn i att det är inte meningen att det ska se väsentligt annorlunda ut om några veckor. Det tycker jag var en utmärkt sammanfattning och utmärkta råd, och jag skulle vilja knyta an till det genom att säga att om man som enskilt bolag har behov av ytterligare råd och stöd i de här frågorna så i det här liksom i alla andra sammanhang så sök sådan rådgivning. Det finns, som ni märker, legal expertis att tillgå som har ägnat mycket tid och energi åt att fundera kring de här frågorna. Det finns det även på andra byråer än de som är representerade här idag. Det finns också kommunikationsbyråer och IR-konsulter som också har gnuggat geniknölarna inför inkraftträdandet av MAR. Så använd dessa rådgivare för att söka stöd och för att testa den modell ni själva har valt. I enskilda frågor så finns naturligtvis också vi på börsen tillgängliga, och i den mån vi kan hjälpa till så ska vi naturligtvis försöka göra det. Jag hoppas att den här sessionen på något sätt har bidragit till förberedelserna och gett lite ytterligare trygghet inför ikraftträdandet av MAR. Och jag skulle vilja rikta ett hemskt stort tack till Erik, Björn och Patrik som har kommit hit idag och som har delat med sig av sina insikter på detta område. Så, tack så hemskt mycket.